välkomna till Sundhult. Nu har det blivit dags att summera vad våran solcellsanläggning har gett för intäkter under 2021. Här bakom mig så sitter alltså solcellerna uppe på våran ekonomibyggnad. Och som ni ser så är de nu nästan helt täckta av snö. Och det är ju ett ganska flackt tak som vi har med låg vinkel. Vilket gör att snön gärna ligger kvar en stund också. Och det gör ju att vi får låg produktion under vintern. Särskilt när det är en sån vinter som vi har haft det här året. Vi har ganska mycket träd som skuggar solcellsanläggningen. Och detta är ju alltså stor skog som vi inte gärna bara kan hugga ner alltihopa. Men det, på sommaren så påverkar det i princip ingenting. Vi har en skorsten som ni ser. Och den skorstenen har en viss påverkan också. Nu har vi sådana solceller som har optimerare på varje solcell. Vilket gör att det inte slår ut en hel rad som den kan göra på andra typer av solcellsanläggningar. På vår blogg så hittar ni rapporter över varje månad för solcellsproduktionen sedan vi installerade dem 2016. Här har vi då rapporten för december 2021. Och för varje månad så kan ni då se dag för dag hur produktionen har varit och även hur det har varit historiskt sett. Inför installationen av solcellerna 2016 så fick vi en beräknad prognos över hur mycket som solcellerna borde producera. Med tanke på var någonstans i landet vi bor, hur många soltimmar det är och vad vi har för vinkel på taket. Och den här beräknade prognosen den har vi med i varje månadsrapport som vi har på bloggen. Och då kan man se den här som en grön bakgrund. Det är alltså den beräknade prognosen. För varje år så har vi staplar. Vi installerade i maj 2016, men då var det i mitten av månaden. Så den stapeln här som bara når upp till hälften. Det är alltså bara en halv månad. Sen har vi årets är den röda linjen här då. Och det vi kan se här då det är att det började dåligt. Januari och februari var mörka månader, mycket moln. Sen var det en fin mars och april. Då låg vi rejält över den beräknade prognosen. Sen hände någonting i maj. Och det var alltså så att maj månad i år, det var, om vi ser tillbaka under 25 år, ända bak till 1996, så var detta den regnigaste maj som vi har haft på 25 år. Så då är det kanske inte så konstigt att vi fick dålig produktion. Om vi ser till den totala produktionen i år så kom vi alltså upp i 11,61 megawattimmar. Och differensen mot den beräknade produktionen är då alltså 0,61 kilowattimmar. Och det motsvarar att vi i år producerade 95% av den beräknade produktionen. Och det får man ju säga ganska bra med tanke på att vi hade snörika månader både januari och december. Och även en bit in i februari. Och sen hade vi ju då även en väldigt grå och trist höst. Här har vi då ett diagram över förbrukningen och produktionen under 2021, månad för månad. De gröna staplarna här, det är solcellernas produktion. Och då har vi det som är över den här nollinjen. Det är det som vi själva har använt. Och det som är under är det som vi har sålt. Och då kan vi ju se här för en sommarmånad så har vi ju både sålt och även köpt. För det är då de röda staplarna är det som vi har köpt. Och hur hänger det ihop nu då? Jo, det är ju helt enkelt så att vi producerar mycket el på dagen. Och sen konsumerar vi ju el både på dagen och på natten. Och eftersom vi inte har någon batterilager så gör det att vi både köper och säljer el. Ja, om man tittar lite på den här förbrukningen som vi har haft här på gården i år, så har vi en väldigt hög topp under februari förra året. Och egentligen började det redan slutet av januari. Att vi hade fruktansvärt kallt. Och det gjorde att vi fick ha stödvärme för hönsen i växthustunneln.
Så vi hade alltså en trefasfläkt på 5 kilowatt som gick där under större delen av dygnet. Och det blir ju extremt mycket förbrukning av den. Så det blev helt enkelt dyra ägg kan man säga. Då är det väl dags att prata lite ekonomi. Jag har sammanställt vad vi har tjänat och sparat under året på vår solelsproduktion. Och det vi har tjänat är alltså det som vi har sålt. Och det vi har sparat, det är det som vi har sparat genom att använda vår egen solel istället för att köpa el. De gröna staplarna här, det är då det som vi har sålt. Och de gula staplarna är det som vi har sparat. Och de siffrorna som gömmer sig här bakom, det är då de rörliga delarna. Både på det vi säljer och det vi köper. På det vi säljer, där ingår även skattereduktion på 60 öre per kilowattimme. Och det är alltså pengar som man får tillbaka när man deklarerar. Där då skatten minskas med motsvarande summa som du har producerat och sålt till ett elbolag. Och det rapporteras in automatiskt, så det behöver du inte göra själv. Den elen som du konsumerar själv, den får du ingen skattereduktion på. Så i de gula staplarna istället, det vi har sparat, där är alltså dels den rörliga delen som vi betalar för nätet. Och dels den rörliga elen som vi betalar för själva elen. I vårt fall så är det till god del. Och då har vi ett avtal som är rörligt per månad. Så vi har inte timme för timme, utan det blir ett snitt på månad som de fakturerar. Och det är det som jag då har fyllt i diagrammen. Och även till Eon så har vi då, som är nätägaren här i trakten. Där har vi då den rörliga delen som är med. Sen betalar man även en fast del för vad man har för huvudsäkring. Men den huvudsäkringen har vi oavsett. Så att den är inte med i den här sparade kostnaden då. Om vi tittar lite hur det har sett ut över året, så ser vi ju återigen att vi har haft dåligt under maj. Och sen kan vi se att vi har haft en topp under juni. Och det motsvarar ju också själva produktionsstapeln. Det vi kan se är också att här är det ju faktiskt synligt i december att vi har sparat en viss del. I produktionsstapeln så var det knappt synligt. Och att det blir så här är ju helt enkelt att det var så jättehögt elpris under december. Och då blir det ju mer fördelaktigt att ha solceller, även om de ger väldigt, väldigt lite. Tar vi då den totala intäkten under året och vi summerar både det vi har sparat och det vi har tjänat, då är det en rekordsumma för vår del. Och det blev 18 814 kronor under hela 2021. Så får vi väl se hur det blir nu i år. Om elpriset fortsätter att ligga högt, så kan vi väl misstänka att vi kommer att slå denna summa. Det som spelar roll för hur mycket intäkter man får, det är om man väljer att konsumera elen själv eller om man säljer den. Och vi kan ju styra det genom när vi laddar vår elbil, för det är ju en ganska så stor post. Och man kan ju även välja när man kör tvättmaskin, diskmaskin, när man duschar så att man använder varmvattenberedare. För vi har ju alltså elvarmvattenberedare på gården. Och vi har ju då valt att använda vår egen el så mycket som möjligt. Här har jag gjort en kurva över elpriserna. Både för priserna när man köper och när man säljer. Och då kan vi se att de är ju väldigt likt över året. Det är ingen jättestor skillnad under större delen av året. I januari och februari, då är priset högre för den köpta elen jämfört med den sålda elen. Så då var det alltså fördelaktigt att använda sin egen el. Sen skiftade under sommaren och blev tvärtom. Så det var mer fördelaktigt att sälja elen. Och sen här under hösten och vintern, då var det rejält mycket högre pris om man sålde elen än om man köpte elen. Vi har ingen notering här för december för såld el, och det beror helt enkelt på att vi sålde ingen el. Vi hade så liten produktion och den vi hade, den använde vi själva. Och då fick vi ingen faktura, så att därför kunde jag inte föra in något pris då på den sålda elen. Är du sugen på att se lite mera data och även data på vår anläggning, så kan du gå in på våran blogg
och läsa mer. Och om du vill se en sammanfattning av solcellerna sedan starten 2016, så har jag en plan att jag ska ta och göra en video som sammanfattar alla de åren som vi har haft solcellerna. Så om du tar och prenumererar så missar du inte den filmen. Och tills dess så säger jag hej hej från Sundhult!